Programmet från Femdagarsgolfen presenteras i samarbete med Värmlandstrafik och Brynfjordens golfklubb. För första gången i femdagarsgolfens historia så är Brynfjordens golfklubb i år med och arrangerar tävlingens alla fem dagar. Den sista dagen så avgörs revanschen här på Brynfjorden. En trevlig tävlingsdag för alla de deltagare som inte lyckades ta sig till finaldagen. Ja, det är ju kvaltävlingar som vi har haft här i fyra av fem klasser. Så vi har haft dem här i fyra dagar och sen har vi då revanschen på Brynfjorden. Finalen går ju på Karlstad. Och hur är banan då? Ja, den är i riktigt bra skick faktiskt, det måste jag säga. De har gjort ett bra arbete, personalen. Och vi får många nöjda kommentarer när de kommer in här. Det är faktiskt väldigt få som säger någonting negativt. Jag skulle säga nästan ingen. Så det känns bra. Det är tredje året ni arrangerar fem dagars på Brynfjorden. Ja, det kan man säga. Det är tredje året vi arrangerar revanschen. Men i år är ju första året som vi har fyra kvaltävlingar. Och revanschen. Så vi har fem fulla dagar. Och som du vet kanske så var vi ju den enda klubben som har så många dagar. Hur fungerade det under veckan då? På de tävlingsdagarna? Ja, det har fungerat riktigt bra. Vi håller tidsscheman när de spelar till exempel ganska bra. Det är någon halvtimme här, men det är inte så farligt sent ändå. De känner sig väldigt nöjda. Vi har ganska bra resultat, spelarna. Och det är ju så, jag ser den här tävlingen som inte en elittävling, utan det här är ju lite grann en semestertävling för många. De kommer hit i husbilar och bor över. Och då ska de ha en trevlig tävling. Och inte klaga på att det var för besvärligt det här och så vidare, utan det ska kännas skönt. Vi har haft ett åskoväder där åtta bollar fick spela, men till slut så kom de in med glada miner ändå här faktiskt. Ni klarade av det också? Ja, vi klarade det. Vi fick ta en liten paus och det rann vatten här i backen som ni ser bakom mig kanske. Men när det hade runnit undan och det slutat regna så kunde de på slutet nästan spela torrt in i alla fall. Resultatmässigt då, hur går det för dem? Ja, som jag sa så är det många som har låga skårar. Jag kommer inte ihåg exakta siffror, men jag vet till exempel att de har flera som har spelat under sitt handikapp här. Och det är ju roligt, för då blir man glad som golfspelare. Och då får man sänka sitt handikapp, så då är man lycklig och glad. Nej, idag går det ingen vidare. Det var mycket bättre än här sist, så gick jag ut på 39. Nu har jag 47, så att det är stor skillnad. Det går bättre för grabben, eller? Ja, han gick på even här igår, så jag hoppas att han kan skjuta lågt idag då, så att han får spela hela helgen. Ja. Och för dig då? Ja, det går skapligt, men jag började bättre förra gången. Så att jag är rätt nöjd. Det är ju ändå andra chansen. Ja, precis. Vad gillar ni i fem dagars? Jag tycker det är bra, men banorna är satta lite för svåra och för snabba griner för oss amatörer, tycker jag. Och veckan har varit? Ja, den har varit upp och ner. Men jag var här sist så sköt jag 70 då, så att det var bra. Så jag gick egentligen till final, men jag kom på 15:e plats och då tog jag det här istället. Säg som det, du ville spela med mig. Ja, jag spelade med Jessica. Vi spelade ihop i Sunne också. Ja, och känner varandra. Så. Ja. Ja. Det är väldigt trevligt med fem dagar, så är det ju. Jag har inte varit med på några år, men det ger mer smak och revanschlusta. Liksom att jäklar, nästa år så ska vara högre upp på listan än 50:e. Har du varit med i fem dagars tid? Ja, det har jag varit ganska många år. Men jag gillar det och tycker det är kul att få utsättas för det provet som det är. För det är ett riktigt prov. Hur känns det idag?
Ja, och idag känns bättre än de andra dagarna. Det gör det. Det gick inget bra eller? Nej, det gjorde det verkligen inte. Men det heter ju revanschen det här. Ja, precis. Ja. Så att nu är det bara att ge järnet. Och hur har det gått för dig? Jag började med två par. Och jag spelade ju i parklass. Så då tänkte jag att det var hans fel, uppenbarligen. Men tyvärr så har jag även visat andra sidor efter det. Men ja, jag känner mig alltid laddad inför nästa hål. Är det första gången på fem dagars eller? Nej, vi har varit med två gånger förut som par. Och sen har jag även varit med i singelklasserna för 15 år sedan. Mm. Hur har det gått då? Ja, det här är ju mitt tredje år. Förra året gick mycket bättre, då tog jag mig till final. Mm. Men ja, som idag får jag spela revanschen som sagt. Mm. Vad tycker du om banan då? Brynfjorden är jättefin. Alla banor vi har spelat har varit jättefina och roliga. Men Brynfjorden är ju kul också på det sättet att man ser hålen och man förstår hur man ska spela. Till skillnad från många andra banor som har dolda hål och sånt. Och då är det ganska tufft om man inte har varit där förut. En monsterlång putt fick du där, hur gick det? Ja, det gick nästan bra. Man vet inte om man ska vara en grasskratta eller gråta, men det var en bra putt. Den gick inte i. Lite mer kraft. Lite mer kraft. Lite mer gröt i morse. Hur har det sett ut annars under veckan för er? Ja, det är tur att ni inte har filmat om man säger så. Men det har ju varit fantastiskt bra dagar. Bra väder och allt upp. Men en bättre golf hade ju inte skadat. Det är därför vi är här och inte på Karlstad. Men här är ju jättetrevligt. Ja. Här är det trevligt. Jag är ju Brynfjordare så att jag tycker att det här är jättetrevligt. Men det har varit fina banor. Trevligt. Det är en social tillställning det här med femdagarsgolfen. Alltså man träffar massor med trevliga människor som gör sitt bästa. Även om det inte funkar med tekniken så är det alltid trevligt sällskap. Mm. Är det personliga det ligger på eller är det utrustning eller banan? Nej, det sitter bara mellan öronen där. Och nej, men det är... Men det är några hål kvar så du har chans. Ja, absolut. Ja, idag går det bättre. Vi står på ett av de finare hålen här på Brynfjorden. Ja, det tycker nog alla som är här. Ett fantastiskt fint par tre hål. Kan du berätta om Brynfjorden och er historia? Ja, det skulle kunna bli en ganska lång historia, men vi har varit igång i snart 17 år. Banan har varit igång sedan 2005, så det är lite drygt 10 år som allt har varit klart. Och medlemmar, är det många som är medlemmar hos er? Ja, vi har passerat 1000 nu. Målet är 1200 så vi har några platser kvar. Och vi har väl utbildat ungefär 100 nya golfare i år. Så förhoppningen är att vi snart ska nå 1200 medlemmar. Och ni har full service, ni har shop, ni har restaurang. Ja, vi är en komplett golfanläggning. Vi har en begränsad shop i år. Men där har vi ett nytt samarbete med en golfkedja som heter Pro Quality. Så att nästa år så ska vi ladda lite mer på shopsortimentet, restaurangen, fantastiskt bra. Har ett bra utbud och mycket bokningar. Ja, och sen har vi en riktigt bra golfbana också. Hur ser det ut då med tävlingar? Ni satsar mycket på ungdomar. Ja, det gör de flesta klubbar och idrotts, föreningar. Och så gör vi också i Brynfjorden. Och vi har ju ökat idag med ett fantastiskt jobb som då ungdomskommittén gör. Elin och Magnus tillsammans med Birger som är tränare. Så jag tror de är 80-85 stycken i aktiv träning och 150 totalt som spelar golf. Och ni har en speciell tjejsatsning också? Ja, vi tror ju att tjejer är framtiden. Det är ju många män, killar som spelar golf och fördelningen är ungefär 70-30 och vi skulle ju gärna nå upp till 50-50. Som också är en vision för Svenska Golfförbundet. Så fler tjejer, det vill vi ha. Och fem dagar så, ni är den enda banan som kör fem dagar? Ja, det är första året som vi även har de här ordinarie speldagarna med A, B, C och parklass. Och sen så har vi fått behålla revanschen, det vill säga att alla som inte går till final får ju sin andra chans och gör ett bra femdagars. Så totalt är det fem dagar. Mm. Vad är det för, får man något pris och så när man vinner revanschen eller?
Ja, man får faktiskt ett fint pris. Man får en resa till Bornholm. Det är golf, mat, boende. Och sen får man även en glasstatuett ifrån Norge, Oppdal tror jag. Hur är banan i år? Ni börjar i april och så där. Hur ser den ut i år? Ja, det är fantastiskt. Det har varit ett jättebra år eller en bra vinter. Banpersonalen har jobbat vinter, vår och sen så har vi en fantastiskt bra bankommitté. Det vill säga att på varje hål så finns det en hålvärd och kan säga ett arbetslag som jobbar ideellt. Så de ansvarar för allt utanför det som är klippt. Hålla rent på sly, ogräs och så vidare. Så teamworket mellan banpersonalen och den ideella delen som är bankommittén har varit fantastiskt bra i år. Hur länge har du spelat golf själv? Ja, jag har spelat golf eller fuskat lite med golf i 25 år. Och det går väl sämre och sämre. Gick bra i början, men nu jobbar jag ju hela sommaren och spelar lite, men det är fortfarande fantastiskt roligt. Så att, ja. Det finns inte så mycket tid när man har ansvaret att vara klubbchef heller. Nej, och den tid man får utöver golfen, då blir man väl sugen på golf, men det blir ju inte att man spelar på kvällar och så, utan då gör man annat med familjen. Hur ser det ut för Bringfjorden framöver här nu då? Har ni några tävlingar och så eller? Ja, vi har ett bra tävlingsprogram. Så efter 5 dagar sedan nu så är det uppehåll i en vecka. Och då vill vi att de medlemmar som inte tävlar ska få möjlighet att spela mycket golf. Sen kommer ju tävlingsveckan där vi har tävling varje dag. Bra, roliga tävlingar. Singel, par, lagspel och naturligtvis bra prisbord också på dem. Och det har varit en fantastiska förutsättning också. Det har inte varit så mycket regn. Ja, det är lite både och det där, beroende på vem du frågar. Men för golfspelaren så har det varit riktigt bra. Det vill säga att nu är det torrt och mycket bollrull. Men för den som jobbar med banan så blir det ju mer jobb. Vi måste ju få på vatten så att det inte torkar för mycket. Hur går det idag? Inte speciellt bra. Varför då? Nej, träffar inte bollen. Så är det med golf. Det går säkert bättre nästa vecka, tror jag. Och för det? Ja, det är likadant. Precis likadant. Ja. Vi gläds åt att vi har en som spelar jättebra. Mm. Här har vi utlandsproffset. Ja, jag spelar i alla fall bra idag och har en god känsla på banan idag. Och ballen trillar gott och jag träffas mycket fairway. Ja. Så där blir skåren och så grej. Ja. Förutsättningarna är ju perfekta, va? Ja. Det är bara att hålla med om det. Det gör det hela ännu värre. Ja, vi kan inte skylla på någonting. Vädret är vackert, banan är kanon. Ja. Och sällskapet är perfekt. Mm. Spelat här tidigare? Ja, 2 gånger. Ja. På söndag sist och så i fjol på tillsvarande turnering. Mm. Vad gillar ni 5 dagar så? Oh, det är jättetrevligt. Träffa många trevliga människor. Ja. Och det är jättekul. Ja. Det är kul att komma tillbaka till Värmland. Jag är ju född här en gång i tiden. Så. Vart är du medlem nu då? Ja, nu är jag medlem i Lanna Lodge utanför Örebro. Just det känner jag till. Mm. Vad tycker du om Bringfjorden då? Tycker den är jättebra. Fantastiskt härligt att komma hit upp. I lugn och ro. Inga bilar, ingenting. Utan lång, visserligen lite lång, men det är bra träning. Det har gått både upp och ner faktiskt. Men vi ska göra vad vi kan här. Ja, ja, det är mycket kvar att spela så att vi kommer igen. Det är premiär för dig. Ja, det är det. Hur känns det då? Jo, bra. Jag önskar jag hade spelat bättre, men det är väldigt rolig tävling så sitter jag nöjd. Och veckan, hur har den varit då? Tung. Men rolig, absolut. Spelmässigt tung, men har haft kul. Ja. Ja. Och du har spelat 11 femdagars? Ja, visst. Så vi börjar känna de här banorna nu. Ja. Och sist då kom den här andra chansen in. Så vi har spelat här Bringfjorden tidigare idag. Så det är trevlig bana här. Ja, vad tycker du om banan? Den är bra. Det är snabba griner i alla fall. Ja. Mm. Perfekta förhållanden. Ja, det blir inte bättre än så här. Väldigt bra. Jag såg att stod och tittade på er här och hörde att du hade varit i många bunkrar idag, eller? Ja, det stämmer. Jag tror jag kan säga att jag har varit i alla, men ja, någon har jag velat komma undan. Men det har varit mycket. Men det kanske inte är det som är viktigast en sån här dag? Nej, det är bra träning, men som sagt, när man spelar dåligt då hamnar man ju ofta i bunkern också. Hur har det varit för dig? Trevligt sällskap och bra väder. Ja. Det är väl det bästa man kan säga med den här rundan. Första gången eller har ni varit tidigare på 5 dagar sedan? Nej, jag tror jag missat 2 sammanlagt. 2 eller 3 sammanlagt. Ja, så du har varit med en 20-21 gånger då, eller? Ja, 18-19 i alla fall, ja. Kanske. Ja. Och,
Och du då? Du har varit med många gånger också? Jag har faktiskt varit med i 12 gånger, fast jag bor i Umeå så har vi åkt hit, både min son och kompisar. Mm. Ja. Vad tycker du om Bryngfjorden? Och... Ja, Bryngfjorden har lite skräck från början när man tänkte, passerar man, klarar man tvåan då är det ju allting ur världen. Men det är en fantastisk kvalitet på banan. Det känns kul när man har spelat ett par gånger här. Och med så mycket erfarenhet från fem dagar så då har du väl bara gott att säga om den tävlingen? Ja, absolut. Tävlingen i sig är inget fel på. Snarare mitt spel som möjligtvis den går att diskutera. Ja. Så att... Bra. Nu kan jag ju verifiera att så dåligt har det inte varit. Nej. Han har ju en krav på sig själv. Ja, bra. Tack ska ni ha, grabbar. Programmet från Femdagarsgolfen presenteras i samarbete med Värmlandstrafik och Bryngfjordens Golfklubb.